Sådär, då är jag på väg hem med skolbussen. Hon går snart. Det blåser, jag tror det har regnat också. För det är fett blött, men jag har för länge snö här. Jag gruvar mig för att åka hem lite grann eftersom det har kommit snö imorgon. Jag gillar inte snö. Blåser. Och jag ber om ursäkt att jag typ av vloggar på min kanal nu för tiden. Jag ska försöka få in andra videos. Och jag vet att många av er reagerat på att min pojkvän är förlovad med en annan tjej. Alltså grejen är en lång historia. Men det är inte så att han är otrogen eller något sånt där. Så att ni måste tro det. Grejen är att, som sagt, det är en lång historia och jag kan inte ta den, okej? Bara så ni vet. Okej. Visst, det låter jätteskumt att han är tillsammans med mig, men han är förlovad med någon annan. Jag vet att det låter jättedumt, men orkar inte ta en lång historia, okej? Det är bara kul ändå. Eller ja, fatta. Nu ska jag lyssna på musik och vänta på bussen. Också. Han somnade. Jag såg på den där. Ja. Frågade jag bara, men ska vi inte gå och lägga oss i sängen? Jag frågade mig, men är du trött? Han bara, jag bara, men ska vi inte gå och lägga oss i sängen då? Så att vi var i tv-rummet. Han bara, nej. Så somnade han. Jag bara, satt jag där och bara, okej då. Men sen fick jag liv igen. 1:30 på natten. Då var han pigg, men han somnade väldigt snabbt. Nu ska vi handla kaffe och mjölk. Och sen ska vi hem, antar jag. Jo. Yay. Sådär, när vi skulle handla så hade morsa glömt sin plånbok hemma när hon hämtade mig på stationen. Och istället för att åka fram och tillbaka så gick jag in och handla istället. Eller hur? Ja. Så blir det ibland. Och vi skulle ändå bara ha mjölk och kaffe. Då också köpte jag hem en massa bär. Och banan. Och melon. Passionsfrukt. Och popcorn. Elsa sa. Och jag måste visa er. Jag köpte även sån här. Sån här havre mjölk. Eller vad det är. Jag har aldrig testat det förut. Och det där var katterna som lät, de råkar. Och jag tänkte, det kan ju vara kul att testa något nytt, jag ska se hur den smakar sen, men ja. Är någon annan som har testat den här så får ni gärna kommentera och om ni tycker den är god eller om det finns någon annan som är bättre, för jag har ingen jävla aning. Lisa. Yay. Och nu ska jag ta med en kopp kaffe och sen ska jag göra någonting. Det märks efter kaffet. Eller vad jag gör efter kaffet. För du satt på kaffe. Ja. Yay. Ja, nej, då lär jag så här. För jag lär väl stoppa den där skiten. Så. Okay. Jag gjorde det. Jag gjorde det. Jag lyckades. Okej. Okay. Yay. Men igår, ja, igår. Igår var det torsdag. Och innan var det fredag. Det är något jag fick vara helt enkelt. Yay. Yay.
Alltså alla skriver sina status på Facebook så här, detta stannar mellan oss, väljer en siffra mellan 1 och 30, skriver svaret i chatten sen. Mm. Och gör den enda som inte följer strömmen, eller ja, typ du och jag. Vi är typ de enda som inte gör det. Mamma. Va? Bad Gums, Rogers band, du vet. Mm. Och Riksväg 66 på turné i Värmland. Mm. Hör ni det, unicorns? Min kusin har ett band, de är på turné i Värmland, så är ni i Värmland. Singels på förmiddagen. Så. Är du stressad? Jag är lite halvstressad här för att jag har tagit reda på de här rönen som... Nej, mellanmål. Ja, men kurv med... Kurv med bröd? Ja. Det som är så hemskt också, för att om man säger att man... om man mördar en hund så är det ju inget mord, utan då är det ju en skadegörelse, eventuellt ett djurplågeri. Ja. Precis. Korta. Nu är det fest. Det är fredag. Oh yeah. Oh yeah. Mm. Det här var gott. Mm, ja. Mamma gillar dina popcorn som jag poppar en liten... Nu är det party, det är fredag. Och jag är hemma hos mamma och vi äter popcorn och lyssnar på det som de sänder på radion förut. Det var fredagkvällen. Jag vet nu vilka festprisar vi är. Jag vill säga att min morsa, hon är dessutom nykterist. Eller absolutist. Heter det så? Mm. Absolutist. Min mamma är absolutist. Du vet inte vad det är? Google är eran vän. Varsågod. Socialtjänsten hämtar ens barn enligt LVU. Men vad som krävs för det här och vilka rättigheter du har som förälder. Och om det är vanligt. Socialtjänsten kan ju då agera mot föräldrar som på något sätt inte håller måttet, om man säger så. Och då finns det ju en tvångslagstiftning som heter LVU, lag om vård av unga. Och... Den lagen är ju inte meningen att man ska tillämpa annat än i undantagsfall. För meningen är ju att om det är så att det kommer till socialtjänstens kännedom att det är problem i en familj, så ska man ju försöka lösa det på frivillig väg. Och då finns det en lag som heter socialtjänstlagen. Klockan är jättemycket. Den är typ så här. Förlåt, jag går ut för trapporna. Så här, noll kondition. Klockan är liksom 10:30 nu på kvällen och ja, jag ska inte göra så mycket mer än att lägga mig i sängen förresten. Alltså kolla mitt rum. Det är stökigt. Trevligt va? Så jag måste städa. Imorgon är det lördag. Så det blir en städdag och någon av dem kommer förmodligen komma upp imorgon. Så att... Men när jag spelar in det här så är det fredag. Och imorgon är det lördag. Fast ni ser det här, då är det... Då blir imorgon så... Ah, ni fattar. Åh! Oh, vad man gör nu då? Byta om till mjukiskläder. Krypa ner i sängen. Kolla på lite YouTube-videos och så. Åh! Oh, det var någonting jag skulle säga. Men jag glömde av det. Så det jävligt... Så jag spelar in en video så tänker jag så här. Nu ska jag komma ihåg och säga det här. Och sen när jag lagt upp den så kom jag på, fan jag skulle sagt det där. Så glömmer jag av att skriva det ner i beskrivningen. Och så vidare. Och så tänker jag, men då kommer jag ihåg det till nästa gång. Och så glömmer jag av det, så att det blir en ond cirkel. För det var någonting viktigt jag skulle säga, men jag glömde av det. Och kommer jag på det sen, då kommer jag väl på det sen. Så ja. Nej, nu ska vi ta om till mjukiskläder. Och så ska jag tippa ner i sängen och försöka sova. Och kolla på lite YouTube-videos. Och ni får sköta om er och ta hand om varandra, så hörs vi. Hejdå! Godnatt!